Vad gör du? Jag tänkte äta lite frukost. Jaha, okej. Vad är det jag inte förstår nu? Nej, jag trodde att vi skulle städa. Men Åsa, vi åker inte hem förrän i övermorgon kväll. Nej, men Jens, vi har ju lovat varandra att den här sommaren ska vi rensa ut boden och göra massvis med andra saker. Och vi har inte gjort någonting av det. Pappa, vad betyder ungkar? Ungkar? Ungkar, ja, det är en man som inte har någon fru eller fast flickvän. Han gör alltså precis vad han vill. Han är herre över sitt eget liv, kan man säga. Det ska jag bli. Fast vet du vad, Lukas? Det kan ju också vara någonting helt annat. Någon som är väldigt ensam och som ingen kvinna vill ha. Och som är så sorglig att han inte hittar någon tjej. Men som ska vara väldigt glad om det skulle vara någon kvinna som tittar på honom och tänker att ja, men han ser ändå snäll ut. Och bestämmer sig för att ha honom som pojkvän. Mm. Men hon skrattar något hans skämt. Det kanske hon gör, men hon kanske har bestämt sig för att skratta även om det inte var så roligt. Därför att hon har överseende. Därför att hon vet att han har andra kvaliteter än att vara en patetisk playboy. Fast varför måste du låta så nedsättande mot män? Bara... Vad gör du, mamma? Jag ska laga brädorna på dass. Kan du hjälpa mig med det? Är det inte Gunnar som brukar... Ja, men han nös i morse så han får inte lämna karantänzonen. Så det fick bli jag och du då. Jag ska åka och lämna tillbaka vår hyrbil till. Ja, men det tar väl inte hela dagen. Nej, det gör det inte. Nej. Bra, då hjälper du mig att röja i boden sen då. Mm. Toppen.